Idag ska jag springa tills jag hittar Bianca Ingrosso. Häng på! Det här känns ju ganska svårt, men jag har tjuvkollat på Instagram lite och fått lite ledtrådar vart hon kan vara. Jag bor ju i Jönköping och att hitta Bianca i Jönköping känns väldigt svårt. Idag befinner jag mig i Stockholm, jag springer runt på gatorna och jag hoppas kunna hitta henne här. Alltså i alla fall på typ någon reklamplansch eller något. Nej, såklart. Jag ska hitta henne i verkligheten, inte på någon bild utan i verkligheten. Jag håller tummarna på att jag ska hitta henne. Och ni är så sjukt många som gillar såna här videos när jag springer och letar efter saker. Så berätta, dundra på i kommentarerna på personer eller saker som du vill att jag ska leta efter. För såna här videos är också väldigt roliga att göra. Jag har ett litet knep. Ja, det är att fråga personer om de har sett den personen man letar efter. Då kan man liksom få lite hjälp och ledtrådar på vägen. Oftast så brukar det funka ganska bra. Idag vet jag ju faktiskt inte om Bianca kommer vara där jag tror att hon ska vara, men jag hoppas på det. Men hon kanske har gått, eller så kanske det är fel dag. Vi får se helt enkelt, men jag håller tummarna på att jag ska hitta Bianca i den här videon. En rolig grej med att hitta på Stockholms gator, det är att när jag var liten, då försökte min mamma alltid lära mig att hitta när vi var inne i stan. Men jag tyckte alltid att det var så svårt. Jag gick alltid vilse. Jag lärde mig aldrig hitta rätt. Men min mamma försökte lära mig varje gång. Men jag lärde mig faktiskt hitta in i stan när jag sen flyttade in till stan och bodde vid Sankt Eriksplan under många år. Då hittade jag på alla gator för jag typ cyklade runt ganska mycket. Då sprang jag inte så mycket i stan. Då cyklade jag mest mellan olika saker. Medan nu tycker jag att det är mycket roligare att springa mellan saker än att cykla. Nu cyklar jag ju mest inne i gymmet när jag lånar Patriks cykel. Men den här grejen att springa och fråga personer om hjälp och ledtrådar, den känns lite konstigt ibland. Det känns som att många kollar på mig när jag springer runt och filmar. En gång tänkte jag att jag skulle göra en video när jag springer och hittar någon som heter Fanny. Men jag insåg att jag kommer behöva fråga så otroligt många personer. Bara, hej, har du sett någon som heter Fanny? Hej, har du sett någon som heter Fanny? Alltså det kan ju ta en hel dag. Fanny känns inte som ett jättevanligt namn ändå. Eller tror du att det hade gått bra att göra en sån video? Hade du velat se en sån video? Berätta i kommentarerna. Vad är det här? Jag hamnade mitt i någon demonstration, eller? Jag hamnade typ precis vid någon demonstration. Det känns som det är väldigt mycket demonstrationer i Stockholm och ganska ofta. Ja, nu börjar jag närma mig stället där jag tror att Bianca kanske kan vara. Alltså det är så mycket folk i stan. För er som känner till Stockholm så ser ni vart jag börjar närma mig. Jag börjar närma mig NK och ser ni kön? Alltså Bianca är sjukt populär. Det är en jättelång kö för det är väldigt många som vill träffa henne. Så jag hoppas att hon är där inne. Jag sprang in på NK och väl inne så inser jag att jag kanske inte ska springa runt här. Folk kollar lite konstigt på mig som att jag kommer in liksom precis från löpturen och ska springa runt här. Så jag gick lite och sen frågade jag faktiskt om hjälp. Vart kan jag hitta Bianca? Jag håller ju på att leta efter Bianca Ingrosso, har ni sett det? Ja. Vart ska jag leta? Kajapappa. Kajapappa? Ja, men jag håller på att försöka hitta henne helt enkelt. Kan du prata med henne? Nej, det är världens längsta kö. Världens längsta kö? Ja, men jag ska springa vidare. Mot Kaja Pop-up. Det kanske är bäst att jag tar och åker en våning upp och ser hur det ser ut där nere egentligen. Ja, mycket riktigt. Vid Kaja Pop-up är det mycket folk. Alltså det var mega lång kö, precis som tjejerna sa. Bäst åka ner och kolla om man kan se Bianca. Jag känner igen mig från TikTok, skulle jag kunna få ta en bild? Absolut. Vill du vara med i min video? Ja, gärna. Okej. Okay. Hej, hej! Vi kan ta en bild samtidigt. Tack så mycket. Varsågod. Ja, som ni ser är det sjukt mycket folk. Jag gick på sidan lite och kollade och vet ni vem som står i Kaja Pop-up? Där står ju såklart Bianca. Ja, så uppdraget är ju ändå klart. Jag har hittat Bianca, även fast jag inte kunde prata med henne så tycker jag ändå att det här räknas. Eller vad tycker du? Bianca Ingrosso hittad, kommentera vad jag ska hitta nästa gång. Hejdå!